Right. Är du klar? Okej. Okay. Hej, jag heter Glenn Keane och har regisserat Netflix nya animerade film Till månen och tillbaka. Vad kul att ha er alla som skapar hemma med mig idag. När jag var liten var det bästa vi visste att rita. Vi brukade uppfinna saker. Jag kunde göra en teckning som fick pappret att försvinna. Vilken fantastisk värld man hade framför sig. Alla ni som ritar tillsammans med mig kan använda era egna papper och pennor. Jag använder en Microsoft Surface Studio 2. Är ni klara att rita? Ready to draw? Hej, Feifei. Hej, hej. Okej, först ritar vi Feifei. I animation är våra former ganska enkla och Feifeis ansikte är ett rätt enkelt format ansikte. Kanske lite som ett upp- och nervänt päron. Bredare upp till, sen smalnade när vi kommer hit ner till hennes haka. Och hennes ögon har den här fina, plana delen ner till. Sen en kurva, men det finns en intensitet hos Feifei. Så hennes ögonbryn, de ger vi ett drag av beslutsamhet. Feifei tittar uppåt dit hon vill resa. Vi ritar alltid vad karaktären tänker. Så Feifei tänker på att resa till månen och därför tittar hon uppåt. Och Feifeis hår är väldigt viktigt. Det blev liksom lite tokigt när hon klippte av det, så det finns en massa såna här raka ändar. Och sen har vi de här långa delarna av håret som hänger rakt ner. Och sen i nacken, där det var väldigt långt när hon klippte det, det är... Det är liksom en liten explosion. Karaktärer ska vara lätta att känna igen. Du vet genast vilken frisyr dina favoritfigurer har. Och så är det med Feifei. Frisyrerna definierar vilka de är. Feifei har bruna ögon. Håret är svart. Jag skissar lite mörkt här så att det känns lite mer som Feifei. Och nu har vi liksom fått en känsla av Feifei. Och hennes tröja har liksom en grönaktig turkos typ av färg. Så här. Så det här är Feifei. Och man måste skapa figurer som man vill tillbringa tid med. Och som har en harmoni i sina ansikten. Alla de här olika delarna av Feifeis ansikte känns som hon när det är precis rätt avstånd mellan dem. Okej, nu ritar vi några lunarianer. När Feifei kommer till månen möter hon en väldigt ovanlig vän som heter Gobi. Hej, jag heter Gobi. Vad heter du? Gobi är som alla lunarianer. De glöder inifrån och ut. Så de är lite som gummibjörnar kan man säga. Och Gobi hoppar ner från en av klipporna på månen. Och hans axlar är högt uppe. Han har små, små armar och hans huvud är ganska stort och runt. Och han har en nos och ett leende som ser ut så här. Och hans ögon är lite grann som en oval. Och så har han de här fjällen som vill resa sig där. Och ni kan se hans kind. Och när han öppnar munnen kommer tungan ut. Witt! Och det är en stor, lång tunga. Sen kanske han håller upp andra armen också, så här. Vi ser bara en del av hans hand där. Kinden skjuter ut. Sen är det nästan som att Gobi springer i luften. Han har små, fina fötter. Om du skulle röra vid honom skulle han kännas lite som en gummibjörn. Och han behöver en stor svans. Nu ska vi ta och färglägga honom. Ett slags limegrönt. Han glöder inifrån. Så det finns en lyster över honom. Gobi är... Han är en entertainer. Och han älskar att sjunga. Bästisar för alltid, för alltid... Han är liksom evigt lycklig. Hans mål är att hjälpa andra. När han rör sig har han något studsande över sig. Precis allt med Gobi reflekterar en positiv syn på livet.
Det där stärkte bandet mellan oss. Känner du närmare mig? För jag känner mig närmare dig. Jag tycker att det här är suveränt. Vad sägs om att vi ritar lunetterna? Lunetterna kommer att bli lättast att rita, för de är i stort sett cirklar. Och ni kan ju rita en cirkel. De är dansande månkakor som älskar att dansa omkring med Changa. Dance around with Changa. Jag är ljuset som lyser och brinner. Tänk på dem som en stor cirkel. En cirkel som är lite vinklar, så det är lite som en oval, som ett ägg. Var och en av lunetterna har ett ansikte i mitten. Och de är väldigt glada, så ni kan rita deras ögon. Och sen, när de dansar, sträcker de upp armarna i luften. Och de är lite smalare vid basen där armarna börjar. Och sen blir de bredare längre ut. De har knän och de har liksom små högklackade skor. Och månkakor har såna här små kurvor runt om. Sen kan ni rita kurvan igen under och dra ett litet streck vid varje böj. Och sen har de ett slags fint litet mönster som också går hela vägen runt. De här lunetterna, när de dansar, så lyser de också. Precis som allt annat i Lunaria. Så låt oss fortsätta med att ge figurerna... Vi ger dem lite sprayfärg. Vi låter dem glöda inifrån genom att låta den delen vara ljus. Precis där. När man vill skapa en karaktär, någonting som ingen någonsin sett förut, använder man faktiskt former som man ser i världen omkring sig. Lunetterna är lite grann som däcken på en bil. Och när du ser däcken på en bil svänga, så är de lite som lunetterna. Man ser dem från sidan. Nästa gång du går ut till din bil, titta på den från sidan, så kan du föreställa dig däcken som lunetterna. Se på saker som omger dig, så hittar du former som kan inspirera till idéer, till nya karaktärer som du kan skapa. Oavsett om du använder ett skissblock eller något i stil med Microsoft Surface, så är det viktiga att inte sluta rita. Rita varje dag. Det är det bästa sättet att växa som tecknare. Och ta din fantasi till nya höjder, mer än du någonsin trodde var möjligt.